foto eller sport? Varför står du som en staty? Jag väntar på ett perfekt ljus. Du står i 10 minuter och kallar det jobb. Du springer runt och kallar det sport. Jag svettas och har ont. Min kamera är tung. Mina armar gör ont. Jag rör mig framåt i alla fall. Jag tänker innan jag rör mig. Jag tränar varje dag. Jag tränar mitt öga varje dag. Mitt hjärta slår snabbt nu. Mitt hjärta väntar på rätt sekund. Du väntar på ljus. Jag jagar tid. Jag jagar ett perfekt ögonblick. Jag jagar ett perfekt varv. Vi gör det om och om igen. Ja, disciplin är inte lätt. Och bra teknik är inte lätt heller. Mina ben brinner efter 5 kilometer. Min rygg gör ont efter 1 timme. Så du känner smärta som jag? Ja, smärta med ett annat verktyg. Varför gör vi det här? För den där härliga känslan. Den glada känslan efter löpning. Den glädjen efter en bra bild. Kanske jagar vi samma sak. Ja, bara med olika verktyg. Matlagning som hobby. Jag gillar att laga ny och spännande mat. Konstig mat låter lite läskig. Igår gjorde jag pasta med mango. Mango med pasta, det är nytt. Jag gillar att blanda sött och salt. Jag gillar enkel mat som kyckling och ris. En ny smak gör livet roligare. Gamla smaker gör mig lugn och glad. Jag läser recept från många länder. Jag lagar bara 5 rätter, men de är bra. Provar du aldrig något nytt? Ibland. Men jag är rädd för ett dåligt resultat. Dålig mat är en del av att lära sig. Jag vill inte slösa bra kött. Vi kan börja med små ändringar. Som vad? Säg något enkelt. Lägg till en ny krydda i din kyckling. Kryddor är okej, inte mango. Okej, ingen frukt i pastan idag. Tack, nu är jag lugn. Vad är din favoritmat? Klassisk biff med potatis. Vi kan laga biff med en ny sås. Bara om såsen inte är lila. Den blir brun, jag lovar. Då kan vi prova tillsammans. Ja, vi lagar mat och lär oss tillsammans. Och äter klassisk mat med en liten överraskning. Everest mot soffan. Vakna! Idag klättrar vi ett berg. Jag klättrar redan, från säng till soffa. Jag har rep, kängor och en stor ryggsäck. Jag har chips, öl och en varm filt. Frisk luft gör dig stark och fri. Wifi gör mig lugn och glad. Naturen är ett riktigt liv, inte en skärm. Soffan är ett tryggt liv, inte ett kallt liv. Du behöver sol, vind och utsikt. Jag behöver skugga, snacks och en mjuk plats. Folk klättrar Everest för drömmar.
Jag klättrar upp i soffan för komforten. Du sitter hela dagen som en sten. Du fryser hela dagen som en snögubbe. Mitt hjärta slår snabbt i bergen. Mitt hjärta är lugnt med fotboll. Äventyr ger starka känslor. Snacks ger också starka känslor. Livet är mer än ett vardagsrum. Livet är mer än kall vind. Kom med mig på en liten tur. Finns det kaffe där uppe? Jag kan ta med varmt te i termosen. Och vi kommer hem före mörkret. Ja, kort tur. Sen vila hemma. Okej, halvt berg, halvt soffa. Okej. Balans är en riktig vinst. Bra, jag tar skor efter chips. Gitarr och sång. Ta gitarren, prova de här strängarna. Mina fingrar gör redan ont. Det är normalt i början. Det ser lätt ut när du spelar. Det blir lätt efter många år. Min hand kan inte trycka ackordet. Tryck långsamt, sitt rakt. Det låter dåligt och högt. Fel är en del av att lära sig. Jag jobbar på kontor hela veckan. Musik är också arbete. Men du sitter och spelar i soffan. Jag tränar varje dag, även trött. Mina fingrar bränner. Snart får du små hårda fingrar. Hårda fingrar. Det låter läskigt. De hjälper dig spela längre. Jag är rädd att spela fel toner. Rädsla är första steget. På jobbet gömmer jag fel. I musik möter du dem och lär. Jag saknar riktiga samtal. Musik gör folk närmare. Kanske behöver jag detta mer än gym. Börja 10 minuter varje dag. Kan du lära mig en sång? Ja, din första enkla sång. Då ska jag träna, jag lovar. Brädspel versus tv-spel. TV-spel är bättre paus. Brädspel är mer riktigt kul. Jag har bra grafik och en bra historia. Jag har riktiga ansikten och skratt. Jag spelar med headset och ljus. Jag spelar med tärning och kort. Online-världen känns stor och levande. Bordet känns varmt och nära. Inga långa regler. Du väntar på uppdateringar. Ja, det tar lång tid. Och folk online kan vara otrevliga. Jag behöver ingen grupp. Jag vill ha vänner, inte skärm. Du läser regler i timmar. Du sitter ensam hela natten. Jag slåss mot boss och vinner. Jag kastar tärning och har tur. Ditt spel är långsamt. Ditt spel är högt och vilt. Men båda är spännande. Ja, hjärtat slår fort. Jag gillar spänning och utmaning. Jag gillar närhet och prat. Okej, jag provar ditt spel. Och du hjälper mig i ditt spel. Okej, först tärning, sen spel. Okej, spelkväll för båda. Dans som hobby. Följ med mig till dans idag. Nej, jag kan inte dansa.
Det är inte sant. Du behöver träna. Jag ser dum ut i spegeln. Alla ser dumma ut i början. Du rör dig fint till musik. Jag ramlade många gånger. Jag är rädd att folk tittar. De tittar på sig själva. Tänk om jag glömmer steg. Då skrattar du och försöker igen. Jag gillar inte göra fel. Dans är inte perfekt steg. Vad är det då? Det är att känna sig stark. Jag känner stress efter jobb. Dans är bra mot stress. Bättre än soffa och mobil. Mycket bättre. Kroppen lever. Jag är rädd för scen och ljus. Vi börjar i liten grupp. Står du bredvid mig? Ja, jag hjälper dig. Och om jag trampar dig? Då trampar jag dig också. Jag kan bara titta först. Att titta är första steg. Okej, jag tar sköna skor. Trädgård och växter. Dina rosor är fina men ingen mat. Och dina zucchini är stora men inte fina. Skönhet ger ingen mat. Blommor gör hjärtat glad. Jag gillar krispiga gurkor. Jag gillar rosor som luktar gott. Du tar bort ogräs för en blomma. Du väntar veckor på en frukt. Jag kan äta det jag odlar. Jag kan ge bort mina blommor. Insekter gillar mina tomater. Sniglar gillar mina rosor. Solen bränner mina plantor. Regn förstör mina blommor. Vi behöver bra väder. Ja, trädgård lär tålamod. Jag vattnar det varje morgon. Jag tar bort torra blad. Jorden är hård men ärlig. Jorden är snäll men sträng. Kanske blommor och mat kan växa ihop. Ja, trädgård behöver färg och smak. Jag kan plantera tomater nära rosor. Jag kan hjälpa med trädgård. Du väljer solig plats. Och du delar första tomat. Okej, färska tomater till dig. Och rosor till ditt bord. Att läsa böcker. Jag har tråkigt. Ge mig en bra bok. Vilken typ av bok vill du ha? Något djupt och starkt. Jag gillar smart sci-fi. Jag vill ha drama och känslor. Sci-fi har också känslor. Jag vill ha riktiga människor. Mina böcker har mod och rädsla. Jag gillar mörka historier. Du vill ha en thriller. Ja, med smärta och förändring. Jag gillar snabb handling. Jag gillar långsam utveckling. Min bok var om rymd och krig. Min bok var om en familj. Rymd kan också göra ont. Säg en värld du gillar. En stad på Mars utan regler. Det låter vilt och modigt. Och svåra val. Jag gillar svåra val. Jag gör en lista till dig. En lista bara för mig. Ja, 3 böcker för ikväll.
Jag är redan glad. Börja med den här. Jag lovar att läsa ikväll. Bra, säg vad du tycker imorgon. Jägare av sällsynta saker. Titta på det här gamla myntet. Fint, men jag har en sällsynt skiva. Mynt har riktig historia. Musik har riktiga känslor. Det här myntet är från 1900. Min skiva är första press. Jag använder lupp. Jag använder mina öron. Jag letar små detaljer. Jag letar perfekt ljud. Ett sällsynt mynt är som skatt. En sällsynt skiva är magi. Jag är på marknad länge. Jag kollar varje låda. Ibland hittar jag fel mynt. Jag hittar gamla skivor. Det känns så bra. Ja, som en vinst. Mitt hjärta slår fort. Mitt också när jag hittar. Vi är båda jägare. Ja, för sällsynta saker. Gammal metall eller musik. Båda har historia. Jag ser historier i mynt. Jag hör historier i låtar. Olika sätt, samma glädje. Ja, samma passion. Vi går till marknad igen. Ja, ny jakt börjar nu. Titta på stjärnorna. Håll stativet. Skaka inte. Jag skakar, jag fryser. Det är en perfekt natt för stjärnor. Det är en perfekt natt för soffan. Titta upp. Himlen är fantastisk. Jag ser svart. Väldigt djupt svart. Vänta, jag fixar teleskopet. Vi lämnade ett varmt hem för en punkt. Den punkten är en planet. Den ser ut som damm. Det är Saturnus med ringar. Ringar, jag ser en liten ring. Respektera universum. Universumet kan respektera min kalla näsa. Skönhet behöver tålamod och fokus. Mitt fokus är varmt te. Jag lade 2 timmar på det här. 2 timmar för en liten punkt. Rymden är 5 miljarder år gammal. Och mina tår fryser nu. Titta igen. Jag ändrar fokus. Vänta, jag ser en ljus ring. Ja, det är Saturnus. Wow, den är liten men fantastisk. Värt den kalla natten. Ja, men te är viktigt. Vi dricker te och tittar mer. Okej, ta extra strumpor nästa gång.